Föreläsning 3 ska vi ramla in på. Om man går in på kursboken och kikar lite närmare på vad dagens föreläsning ska ta upp, så handlar det ju onekligen om funktioner. 13, 14, 15 bilder, vad det är för någonting jag vevar igenom. Men förhoppningsvis ska det bli rätt så mycket tid över också till något exempel som jag tänkte jag skulle ta och koda live här, så vi kan få lite praktisk erfarenhet av de här olika begreppen, som de här olika nyckelorden är, som funktion, anropan, funktion, argument och så vidare. Det är det som det här handlar om. Och sen är det väl lite mer sådana här orienterande rubriker som closure till exempel. Det är väl ingenting man ger sig på i en handvändning direkt. Det är kapitel 3 i kurslitteraturen som det här handlar om. Det är de här kapitlen som det berör, den här föreläsningen. Hur går det här, tycker ni? Går det bra eller? Är det problem, Johan, eller? Är det ljudet som strular igen? Vi har inte full kontroll över hårdvaran, verkar det som, i alla lägen, som när det är antivirusprogram och sånt där annat som snor all CPU-kraft. Och det är rätt så tungt att streama, så jag vet inte om det är det som är problemet som den här gången, men det var det ju förra veckan. Ja. Föreläsning 3, hur som helst i alla fall. Okej. Funktioner, vad är det där bra för då? Är det bara ytterligare liksom ett begrepp som vi använder för att förvirra er som inte har programmerat tidigare? Eller vad är det här för någonting då? Ja, det är den avslutande punkten som definierar varför det här är viktigt och varför det är bra. Och allt möjligt vad det kan vara för någonting som kommer i bakgrund till att vi har funktioner. En gång i tiden när jag började programmera, vilket är alldeles för många år sedan, då satt jag gjorde det i någonting som heter Basic. Och det är ett typexempel för ett språk och sättet som man skrev program på då för 30-40 år sedan. Att det blev spaghettikod av allting, alltså man skrev allting i en enda lång följd, rubb och stubb, och sen så hoppade man lite fram och tillbaka med GoSub och vad det nu hette för någonting. Och det kallades att till slut när det blev alldeles för stora program och det blev virrigt, så kallar man det där att det blev spaghettikod av det hela. Så alltså det gick inte att följa hur exekveringar av programmet gick till. Och det som saknades då, det var just den här byggstenen som vi kommer att prata om idag, funktioner, som gör att vi kan dela in vår applikation i små delar, eller mindre delar helt enkelt, i funktioner. Varför behöver man kunna skriva egna? Det finns ju en massa. Ja, det finns en massa inbyggda funktioner redan i JavaScript och Node här, som till exempel console.log, som ju när man anropar den funktionen log, så skrivs det ut i terminalfönstret det som man skickar med, i det här fallet hej hopp. Använder vi en annan funktion här då, math.floor, så det som den gör det är att den avrundar neråt, så 3,14 blir ju 3, va? Men både math.floor och console.log, både log och floor där, de är alltså funktioner. Men alla funktioner är ju inte skrivna. Alla funktioner är inte skrivna för att lösa alla problem som vi ställs inför som programmerare och utvecklare. Utan vi måste ju lära oss att skriva egna och organisera vår kod ihop i funktionen. Vad är då fördelarna med det här då? Jo, man får en mycket bättre struktur på sin kod. Och det här är ju någonting som är jätteviktigt, alltså att vi får struktur på vår kod, för då kommer vi att skriva bättre kod som innehåller färre fel och så vidare. Man brukar säga, eller var det, för det var ju några år sedan som jag såg den här uppgiften, att en professionell programmerare skriver ungefär 10 buggfria rader kod om dagen. Men det här var några år sedan. Verktygen har utvecklats, hjälpsystemet runt omkring har utvecklats, så det kanske är uppe i 11 nu. Nej, men kanske fler än 10 i alla fall som är buggfria. Och ett sätt alltså att skriva buggfri kod, det är att organisera den på ett bra sätt, som till exempel i funktionen.
Då namnger vi helt enkelt olika block med kod här på något sätt, och det här hjälper oss få en överblick över det hela. Och sen när vi väl har skrivit kod som löser ett problem, varför skriva samma kod igen? Och igen. Och igen. Och igen. Det är bättre att vi har liksom en funktion då, där vi har den här koden som löser det specifika problemet, och vi kan anropa den hur många gånger som helst. Då slipper vi upprepa oss själva, då slipper man bryta mot en princip som man brukar säga då, som heter dry då, don't repeat yourself. Alltså vi ska inte upprepa oss själva, utan har vi skrivit ett avsnitt kod, kapslat in den där i en funktion och skapat en funktion. Vi har konstaterat att den där gör sitt jobb, den är buggfri och allting sånt där. Varför chansa att skriva den här koden på nytt igen då och kanske introducera ett fel någonstans? Det är lätt att göra misstag. Och sen en sak som ni kommer väl inte komma så mycket i kontakt med annat än att använda de färdiga testerna som finns skrivna i till olika delar av kursmaterialet här. Men i och med att man delar in koden i funktioner också, så kommer koden bli mycket, mycket enklare att testa. Och det är ganska intressant, minst sagt. Hur då anropar man en funktion? Vad är det för någonting man måste tänka på här då? Ja, för det första måste man ju veta vad funktionen heter. Alltså. För det är ju namnet på funktionen som man skriver, i det här fallet log. Och den här tillhör på något sätt en modul som heter console. Om man då tittar på loggen nu, så kan vi välja att skicka med information in. Och det gör man genom att skriva då någonting emellan parenteser. En högerparentes ställt mot en vänsterparentes. Och i det här fallet så har jag skickat med en sträng, hello world, och den kommer då alltså att skrivas ut i terminalfönstret, konsolfönstret. Och den där strängen i det här fallet, det kallas argument. I en hel del artiklar och böcker och sånt där så kallas det här parameter, men jag väljer att kalla det argument. Eller det är inte alla som kallar det så, men jag väljer att göra det. För att jag ska kunna skilja just med argument och någonting som heter parametrar, som vi kommer till när vi ska titta lite närmare på hur man skriver en funktion, en egen funktion. Så ja, man skriver funktionens namn, sen så måste man ange parenteser. Om ni tittar på den andra programraden här i exemplet, så skickas det inte med något argument in till konsollogg. Och det är helt okej, man kan anropa funktioner utan att skicka med något argument. Och i det här fallet just beträffande konsollogg, så beter den sig på så vis att den skriver bara ut en tomrad helt enkelt. Ja, det finns ju fler funktioner såklart än konsollogg, och math.random är ett exempel på en sådan, och den ger alltid tillbaka ett numeriskt värde, ett tal mellan från och med 0 till 1. Aldrig 1 till 1. Vad händer då om man glömmer att ange de här parenteserna? Ja, då blir det inget anrop av funktionen. Så är det. Utan parenteserna måste alltid finnas med, oavsett om man skickar med ett argument eller inte. Kan man ju bara fundera på, aha, log och math random, och så hade jag tidigare här math.floor. Hur lär man sig vilka funktioner som finns inbyggda då? Ja, det lär man sig med tiden man sitter och löser problem. Det finns mängder, det finns tusentals. Men allt eftersom ni ställs inför olika typer av problem, så kommer ni att lära er att det finns vissa typer av funktioner. Ni kanske inte lär er exakt vad de heter eller någonting sånt där. Men okej, nu har jag inte kommit till någonting som heter array, men en array till exempel, där den kan man jobba med, och det finns förskräcklig massa olika funktioner. Och det räcker med att jag kan array, så kan jag gå in i hjälpen och leta reda på vilken funktion är det som jag egentligen vill ha. Men det där kommer med tiden, den kunskapen, och sen så får vi väldigt mycket hjälp såklart av utvecklingsmiljön också. Konstaterar ju här då att de här inbyggda funktionerna, de räcker ju inte till.
Utan vi måste ju skriva egna då. Så hur definierar man en egen funktion då? Ja, det är inte så himla stor skillnad faktiskt att göra det. I alla fall om man använder den här specifika syntaxen som gäller en funktion som heter say hello här. Det fungerar precis som vilken variabel som helst. Alltså jag skapar i det här fallet faktiskt inte en variabel utan en konstant som heter say hello. Det står konst framför. Man brukar skriva konst. Äldre artiklar, äldre böcker ni läser om JavaScript, där kommer det stå var istället. Medan om de är lite modernare från de 3, 4, 5 senaste åren där, så kommer det säkerligen stå konst. Men det kan också stå lätt där också. Men vanligast är att man använder konst. För konst, vad kan det vara förkortning för? Jo, konstant. Vi kan ge den ett värde en gång, men har de väl fått ett värde i form av en funktion i det här fallet, så kan vi inte ändra på det här värdet. Vi kan inte ge say hello ett nytt värde, utan den är fastlåst vid den här funktionen som helt enkelt pusslar ihop en sträng med name i det här fallet, och så hello plus name plus ett utropstecken, det är det som hamnar i greeting, och vi returnerar greeting från den här funktionen, och sen så kan vi då ta anropa den här funktionen också, vilket vi sker efteråt här med konsol log say hello eller nu. Och då kommer det att skrivas ut hello eller nu också utropstecknen. Utropstecken va. Så när vi skapar en funktion då inleder vi det just i det här fallet när man använder den här syntaxen. Med reserverar ordet function. Och så därefter en parentes. Och sen så ser ni exemplet här att det kommer name därefter. Och det där kallas då en parameter, och det betyder helt enkelt att när jag anropar den här funktionen så kan jag skicka med information in till den, och då hamnar den i parametern name, det, den informationen. Så när jag anropar här funktionen här då, och skickar med strängen eller nu, så kommer det vara som så att eller nu kopieras över till name. Så name kommer att innehålla eller nu, så greeting, när vi tar och konkatenerar ihop det här, då kommer det bli då hello och så innehållet på name och sen ett utropstecken. Och name det innehöll eller nu, så då blir det med andra ord hello och sen eller nu också utropstecken som vi skickar tillbaka från den här funktionen. Och det gör vi med hjälp av en return-sats här, och så return och så det värdet som vi vill att funktionen ska returnera. I det här fallet, återigen då, hello, och så det är namnet vi har skickat in och ett utropstecken. Och name i det här fallet kallar jag alltså då parameter. Och det fungerar precis som vilken variabel som helst, så länge vi är inuti själva funktionen. Utanför funktionen så finns inte name. Bara när vi är inuti funktionen som säger hello och refererar till här nu då, så har, name, har vi tillgång till name. Så inom den här blocket då, inom funktionen som jag har markerat här nu då, så har vi tillgång till det värdet som name har, va? Eller har vi tillgång till parametern name, inte utanför det. Så bara inom det som jag har markerat här har vi tillgång till en parameter. Och det som jag har markerat här då kallas funktionens kropp. Och det här kan vi väl säga är dess huvud i så fall, va? Men det som är mellan klammerparenteserna, det är själva det blocket kallas funktionens kropp. Och det är den koden som exekveras då i kroppen när vi anropar funktionen. Så när vi anropar funktionen say hello, och då överför vi eller nu till name. Och i och med att vi gör anropar say hello, så kommer koden som finns här att exekveras. Och det som den här funktionen ger tillbaka i det här fallet, det är alltså innehållet i den lokala variabeln greeting. Lokal variabel i det här fallet refererar till alltså den här variabeln som finns inuti funktionen. En funktion behöver inte innehålla en returnsats som den här exemplet gör. Där skiljer sig JavaScript om ni har kodat i andra språk. Jag har lite koll på funktioner, metoder, procedurer eller vad det nu kan tänkas heta i språket. Så är det inte alla språk som där funktionerna alltid returnerar ett värde. Men i JavaScript returnerar alla funktioner alltid ett värde oavsett om det finns en returnsats eller inte.
Så skulle jag ta bort returnsatsen här, så skulle den här funktionen trots det returnera ett värde, och det värde som den returnerar är undefined. Så är det som så att ni anropar en funktion som ni själva har skrivit och ni förväntar er få tillbaka något värde, men ni får inget värde tillbaka, utan det enda som ni får tillbaka, det är i och för sig ett värde, men det ni får tillbaka är undefined, då har ni missat en returnsats i så fall. Iterativt beteende. Mm. Jag sa just det här, men det säger du en gång till då. Det är rätt så viktigt och centralt. Alltså om vi tittar på bara enbart på return-satsen här, så behöver inte en funktion ha det. I rent datalogisk mening brukar man kalla det här i så fall en procedur. Men alltså det begreppet finns ju inte när vi pratar javascriptska. Men den gör bara någonting. Alltså en funktion behöver inte returnera ett värde. Ett specifikt värde som vi talar om här. Som i det här fallet så är det enda som den här funktionen innehåller här nu då. Vad är det för någonting när vi anropar den? Jo, en konsol-logsats. Men som ni ser så innehåller den ingen returnsats, och det är helt okej. Vi vill att den här, när vi anropar säger hallå, att då ska det skrivas ut någonting i konsolfönstret helt enkelt. That's it. Den ska inte returnera något värde. Men när jag anropar en funktion som ser ut precis på det här viset, då finns det faktiskt ett returnvärde. Vi kan ju bara ta och titta på det här och köra det här i debuggen. Så har vi lite luft här. Så där, jag bara köra rakt upp och ner i app.js. Jag kommer förhoppningsvis i slutet här, mot slutet på föreläsningen, att skapa en modul, skriva en funktion där, och vi ska plocka in den i app.js så att det här ser ut precis som det gör i övningsuppgifterna som de flesta av er sitter och jobbar med. Men hur som helst, då skapar vi, definierar vi en funktion. Här är funktionen skapad, och i och med att den är skapad så kan jag senare anropa den, och då skriver jag funktionens namn. Inom parenteser kan jag skicka med argument. Nisse i det här fallet, va? Och det som händer då, det är ju att funktionen exekveras, och så det som kommer att skrivas ut är ju det som står där på rad 4, nämligen hello. Och sen så konkatenerar vi ihop hello med innehållet name, Nisse i det här fallet, som koden är skriven. Och så lägger vi på ett utropstecken då. Och det som är... Det här blir ju rätt så generellt alltså. Så tillvida att jag kan ju byta ut. Det behöver inte vara Nisse jag skickar in. Det kan lika vara någon annan sträng eller nu. Eller vad som helst här, va? Egentligen, så länge som det är en sträng eller någonting i den där stilen som verkar meningsfullt då. Så en funktion här nu då, säg hello, kan vi få att skriva ut lite olika saker beroende på vad vi skickar in till den, va? Men jag sätter väl en brytpunkt här. Och sen så ska vi väl göra som så att vi ska ta och debugga det här. Och då vill jag göra konfigurera. Och då ska jag köra med Node.js. Så, och det som skapas då. Gjorde den inte det? Varför det? Varför genererar den inte upp den? Ja, hur ska ni kunna veta det? Mm.
Vad väntar den på? Jag vill automatiskt generera upp all konfiguration som behövs, men det verkar inte som den vill vara med och lira riktigt. Den där symbolen vid debuggen har jag aldrig sett alltså. Eller lagt märke till. Varför genererar den inte upp det den ska, den fulingen? Struntar vi i det exemplet. Så får jag lösa det om 25 minuter istället när vi har paus. Men hur som helst, returnsatsen där i alla fall, alltså den kommer ju, behöver vi inte skriva, men skriver vi den så kommer den ju alltså att returnera det värdet som vi väljer att returnera. Men då titta på det avslutande exemplet längst ner här, even or odd, så likväl som att en funktion kan innehålla en returnsats och den kan, behöver inte innehålla någon returnsats överhuvudtaget, så kan en funktion innehålla flera returnsatser. Som i det här fallet så har vi då en funktion. Man kan ha vissa synpunkter på hur den där egentligen är skriven, men den får tjäna som ett litet exempel på att vi kan ha en funktion här som returnerar strängen jämt eller udda, beroende på om talet som vi skickar in här som argument in och som hamnar i parametern value då. Om den är jämnt delbar med 2 så är den ju jämnt tal som det här är frågan om. Annars så är det udda. Och här har vi ju flera returnsatser i en och samma kropp som funktionen har, va? Så det är helt okej att göra det här. Jag brukar väldigt sällan skriva funktioner som har fler returnsatser än en. Bara för att det brukar bli rätt så stökigt i många fall att ha flera stycken returnsatser. Så jag föredrar att skriva mina funktioner på ett lite annorlunda sätt. Jag kanske lagrar på mig i någon lokal variabel det som funktionen ska returnera, sen så avslutar jag funktionen med en returnsats, bara för då blir det enklare att förstå och följa koden. Säger kodstandarden någonting om det här då? Nej, det gör den inte alls, utan jag bara ger mig en högst subjektiva syn på det här, va? Prova er fram själva och se och bilda en egen uppfattning i frågan. Men hur som helst, det som sker här är att vi skapar en funktion som vi kan skicka med en argument till. Value här nu då, det är ju det som är en parameter. Och sen så undersöker man ifall parametern är jämnt delbar med 2 genom att använda den här lite halvmysko-operatorn, modulusoperatorn eller restoperatorn, om man nu väljer att kalla den. Och är resten 0 där, då måste välja antingen vara till exempel 438 eller 4534. Ja, något jämnt tal i alla fall, va? Och då returneras strängen jämnt i så fall. Och i och med att vi gör return här så lämnar vi funktionen och den exekveras inte vidare. Även om det återstår en sats längst ner där som heter return, udda. Men med hjälp av return så kan vi lämna en funktion. I förtid så att säga, innan den sista satsen exekveras. Skickar vi in ett värde 3 här, vad händer då då? Ja, value får ju värdet 3. Och 3 rest eller modulus 2, det blir ju 1 det. Och det är ju inte lika med 0, så då fungerar if-satsen så att då gör den inte det som står i if-satsens kropp, utan det som händer härnäst är det som står efter if-satsen, och det är ju return udda i så fall, va? Okej? Okay. Sen kan man ju ha synpunkter som sagt på hur pass generell den här fantastiska funktionen even or odd är. Den är revolutionerande, så alla vill ju använda den här på andra sidan Atlanten, och de blir inte så impade om den returnerar jämnt.
om det nu är jämnt och udda, om den är udda, va? Utan kan man göra den här på ett bättre och mer generellt sätt då? Om vi bara ska flika ut lite, eller flika ut och flika ut. Jag har ju förberett det här såklart. Om vi tittar på hur den ser ut från början då, en funktion som returnerar en sträng, och det där vill jag hävda då en mindre generell lösning, va? Hur kan jag göra den här så att den blir mer generell? Ja, det skulle i så fall vara att jag skriver en funktion istället som talar om någonting är jämnt. Is even. Och det enda som den här gör då, det är att den returnerar ett boolskt värde om det här är jämnt eller inte. Och om det är jämnt här nu då, hur fungerar det här egentligen? Ja, det här uttrycket som jag markerar här nu då, det blir antingen true eller false. Så om value är 4 här, vi tar 4 modulus 2, så är ju det 0. För det går ju att dela 4 jämnt upp i 2. Så då är det ju jämnt och då returnerar den true. För det är ju ett booleskt uttryck här som antingen blir true eller false. Det kan bara bli true eller false. Skickar jag in värdet 51 till exempel istället då? Ja, 51 dividerat med 2, det går ju inte jämnt upp, så därför blir ju resten 1 i så fall. Det är alltså inte 0 längre. Så, och 1 är ju inte lika med 0, så därför blir det ju false. Och då returnerar den false, så då är det ju inte jämnt. Så den här är mycket, mycket bättre skriven än den som är överst då, för den är mycket, mycket mer generell. Och när jag anropar den här, då kan man ju inte låta bli då och visa på den här villkorsoperatorn, utropstecken. Kolon här nu då. Is even, okej, okay, då är det jämnt, annars så är det udda. Och här kan man ju liksom anropa den här funktionen och sen välja om det ska stå jämnt eller udda, eller om det ska stå even, odd, eller vilket språk till exempel som man vill använda sig om. Som nybörjare så tenderar man att skriva funktioner som ser ut som den övre. Som lite mer erfaren så blir den lite närmare det som är den undre fallet här. Ja. Oh, en bugg i föreläsningen. Frågan gäller, ska det vara ett semikolon där eller? Det var det frågan gäller. Nej, det ska det inte. Det är någon som inte har gått igenom föreläsningsmaterialet tillräckligt noggrant uppenbarligen. Man ska ta ett snack med personen efter föreläsningen och åtgärda det här. Eller se till så det blir åtgärdat. Ja, nej, men det är riktigt. Det ska definitivt inte vara ett semikolon där. Så det kan ni glömma bort att det finns där. Ja. Frågan gäller här, är den undre lösningen bättre eftersom den returnerar ett boolskt värde, alltså true eller false, jämfört istället då för att den returnerar en sträng som talar om vad det är för någonting i det här fallet. Och svaret på den frågan är ja, det är det handlar om. Varför det då? Jo, för det första, jämnt udda, det är på svenska. Det är bara liksom inom Sveriges gränser som det är intressant att få en sträng som heter jämnt udda. Det är bara inom Sveriges gränser som vi förstår kanske vad jämnt udda innebär. Medan däremot i programmeringsvärlden så rör vi så, ja, så är det ju engelska och amerikanska som gäller i mångt och mycket, va? Så is even, det är liksom ingen snack om vad det här handlar om. Och liksom får vi tillbaka is even, vi anropar en funktion som heter is even, vi får tillbaka true. Då förstår man ju att okej, det här är even, det här är jämnt. Så av den anledningen tycker jag då att den undre är en bättre lösning. Va? Men det är två lösningar på ett och samma problem. Men den är mer generell än undre där, och den kan vi använda i många fler sammanhang än just bara liksom att veta om vi ska skriva ut strängen jämnt eller strängen udda. Det där är ju bara ett annat sätt att skriva en if-else-sats, om ni inte kommer ihåg det. Väldigt kort sätt att skriva den på. Hur många är det som förstår den där satsen då? Eller uttrycket? Okej, okay. Ett fåtal händer som dyker upp här. Är det en bra lösning då?
Ja, för oss som förstår den så är den jäkligt bra. För resten av er, majoriteten, så är den pissdålig. Så hur ska man skriva den här egentligen då? Det kan man ju undra. Det ska vi väl kunna åstadkomma. Även om jag inte får igång debuggen. Ah, så där, nu har den jobbat färdigt. Nice. Vad Razer har med det hela att göra, som är en motor för att generera webbsidor. Det är en helt annan historia. Ja. Konst. Missade C där, va? Semikolonet skulle vi ta bort. Och sen ska det avslutas med en tomrad också. Så, hur kan man ta och skriva om den här, egentligen den här satsen som finns på rad 8 där? Jo, ett annat sätt att skriva det där då. Det skulle vara, vi skapar en helt ny, jag bara lägger på en tvåa. Och vi får skriva om den här då. Med en if-sats. If is even. Result 2. Är lika med vad för något? Jo. Jämt. Det som vi ser nu då, de två grejerna är ekvivalenta, det vill säga de gör exakt samma sak. If-satsen, hur många är det som hänger med på i stora drag hur den fungerar? Jag kan säga det är betydligt fler händer uppe i luften här i föreläsningssalen än vad det var när jag frågade rörande det som står på rad 8, hur många det var som förstod det där. Och den bästa lösningen är den vi förstår. Med tiden kommer ni kanske tycka att den där satsen som finns på rad 8, att den är lätt att förstå det, och ni väljer att skriva den själva. Va? Så, men, när ni sitter nu och kodar och löser problem, använd de konstruktionerna som ni känner er bekväma med. Så att ni lär er och förstår det här. De andra lullullet, eller vad vi ska kalla det, det kommer med tiden helt enkelt. Men för att man ska kunna närma sig det här så måste man ju liksom se hur saker och ting används. Och det är därför jag använder såna här grejer i mina exempel emellanåt. För att väcka lite nyfikenhet om inte annat, va? Fick en fråga runt omkring den här. Går det att lägga till, jag menar, i en vanlig if-else-sats så kan man ju lägga på else-if, else-if, else-if historier, hur många som helst. Kan man lägga på flera sådana här? Nej, det kan man inte. Den är en ersättare enbart för den if-else-satsen som vi ser där. Om villkorsuttrycket är sant, det vill säga det som står här, om det som står här är sant, då gör den det som ska göras när saker och ting är sant, och det är det som står mellan frågetecknet och kolonet, det vill säga det som står där jämt. Hade det varit som så att villkorsuttrycket här har varit falskt, då hade den gjort det som står efter kolonet, bara udda. Och det är bara de två olika sakerna som vi kan specificera och ange. Jag ställer Johan här liksom en överkursfråga då. Nej, men nu har han ställt frågan, så nu får han skylla sig själv här att jag måste lägga flera minuter på att förklara det här. Jo, det går jättebra att nästla att vi kan skriva flera stycken sådana här villkorsoperatorer inuti varandra, men det ska jag inte visa. För det är liksom, det
Det går att göra, men det blir så dålig kod av det så man ska inte göra det. Det enda gången man ska använda villkorsoperatorn, det är när man ska ha ett enda uttryck som jämnt eller udda i det här fallet. Det är ett uttryck som ska göras. Inte flera saker. Vi fortsätter med funktioner och någonting som är jätteviktigt faktiskt för förståelse om saker och ting, och det handlar liksom om räckvidd eller scope som det heter på engelska, och det handlar helt enkelt om inom vilka block så att säga eller vilka avsnitt i koden som vi har tillgång till olika typer av variabler. Vi kan väl ta och kopiera det här och diskutera lite grann runt omkring det här, så ska vi se om vi kan reda ut det här. Sådär. Vad är det då vi ser framför oss här nu då? Ja, vi har ju en funktion som vi kan skicka två värden in till, va? Så den här funktionen har två parametrar, first name och last name. Och det som händer inuti funktionens kropp, och funktionens kropp, det var ju det där mellan klammerparenteserna där, va? Hela det där utgör funktionens kropp. Och first name och last name här, de är alltså parametrar som är bara synliga så fort som vi befinner oss inuti funktionens kropp. Så inuti det som är blått här nu då så att säga, där har vi tillgång till first name och last name. Vi kan inte komma åt dem utanför det här på något sätt. Förutom first name och last name som är alltså lokala här, de är alltså parametrar, de är att betrakta som lokala variabler inuti den här funktionen, så finns det även en variabel till inuti funktionen som ni ser, va, på rad 4 där som heter full name. Ja, är det någon konflikt med det full name som finns på rad 8 då, kan man undra? För nu har vi ju två variabler som heter samma sak. Och det är inte tillåtet på något sätt. Men i det här fallet så är det helt okej faktiskt, eftersom att de här befinner sig på olika ställen så att säga. De har olika scope. Så first name och last name, de tillhör den här funktionen som heter getFullName, och det gör även den lokala variabeln där som vi skapar på rad 4 som heter fullName. Den fullnamen, den helt annan sak än den fullnamen som vi ser på rad 8. Så det blir ingen konflikt överhuvudtaget där. Så på rad 8 då anropas ju den här funktionen. Och vad är det för någonting som händer då, då? Jo, vi anropar funktionen getFullName. Vi har L som överförs till firstName, och vi har argumentet nu som överförs till parametern lastName. Och när de där har överförts så allting sånt där är förberett, de hamnar på någonting som heter stacken. Mm. Ja. Står i kurslitteraturen om det här för mig. Så kan vi jobba med de här, och så inuti lokalt inte den här funktionen då, så tar vi first name och sen så konkatenerar vi ihop det med ett mellanslag och sen så last name, och skickar vi då in eller nu där så får vi eller mellanslag nu som kommer att lagras i full name, och därefter så returnerar vi det variablens värde då som full name har, och det blir ju eller mellanslag nu, och den returnerar alltså och lagras då i fullname som finns här ute så att säga. Och vi kan ta och skriva ut den här personens fullständiga namn. Och det här som är den bra grejen då med funktionen, även om det här är en väldigt enkel och simpel funktion som inte gör så himla mycket, så beroende på vad det är för någonting vi skickar in till en funktion, beroende på vad det är för argument som vi skickar in, så får vi lite olika resultat.
Det är samma funktion som exekveras, men för vi får olika resultat. Så när vi skickar in Nisse Hult istället för LNU, då får vi tillbaka strängen Nisse mellanslag Hult. Vi behöver inte upprepa den här historien där vi konkatenerar olika strängar så som vi gör här då på rad 4 i funktionen och som getFullName refererar till. Ska vi se om jag inte kan köra debuggen här nu. Ja, gick bra nu. Bra. Ja, vad ska vi inte säga hej hopp än så länge. Vad förskräckligt vad min dator är seg. Men. Så där, då kan vi se lite mer. Kanske ska göra så där till och med. Så ser vi ännu lite mer. Så att en brytpunkt här, klicka det här ute i vänstermarginalen då i förhållande till 8 där, och så blir det en röd cirkel. Sen så kör jag igång en debug-session och då exekveras koden fram till och med den raden som jag har min brytpunkt på. Så raderna 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 har blivit exekverade nu. Och det som står på tur i rad 8 här nu då, och då är ju det ett anrop här nu då av get full name. Och hur ska jag då kunna ha någon behållning av det här? Jo, jag kan ju välja att hoppa in i den här genom att välja step into här. Och det här är ju rätt så viktigt då att lära sig, tycker jag, att använda debuggen, eftersom har man inte riktigt koll på hur koden exekveras, då är det ju rätt så svårt att lära sig det här i förlängningen såklart. Men med hjälp av debuggen så kan man få en inblick i hur koden körs. Och vad är det som händer här egentligen när vi anropar getFullName och skickar med Ellen och nu då? Väljer jag den knappen där, step over, eller vad det nu kan se ut i andra verktyg, men nu pratar jag bara om hur det ser ut här i Visual Studio Code. Okej, då anropas getFullName, men vi hoppar inte in i funktionen. Väljer vi step into, okej, då anropas funktionen och vi hoppar in i den. Nu befinner vi oss inuti funktionens kropp, den första satsen som ska exekveras. Så tittar ni ute till vänster under locals, där hittar ni de lokala variablerna som är aktuella när vi befinner oss inuti den här funktionen. Och då har vi first name som är Ellen. Ja, det verkar ju stämma där, för på rad 8 så är det första argumentet är just Ellen, och den överförs ju till den första parametern som heter first name. Ja, så den har ju värdet Ellen. Och om vi nu tar det andra argumentet som är nu där på rad 8, så kommer den ju överföras till den andra parametern som är last name. Och last name kan vi se här ute då till vänster att det är nu. Så det verkar ju som att det här funkar, va? Så när vi anropar en funktion så kan vi skicka med lite data, i det här fallet lite data i två stycken strängar, Ellen och nu. De överförs till respektive parameter. Och då används ju parametern first name här och last name här också. Och full name har vi har inte exekverat den här satsen än, så den är undefined. Om den nu har något värde egentligen, men undefined visar den där i alla fall. Och efter att den satsen har exekverats så blir det ju i det här fallet där de här konkatenerat de här strängarna, så är en mellanslag nu, va. Och sen så ska vi ta och returnera den här. Och full name som är här ute då, som en helt, det är ju här full namet, det är en helt annan variabel än det full namet här. De finns på olika ställen i koden, de har olika scope, så därför så går det jättebra att de heter samma sak. Men den innehåller ju Ellen nu då, och sen så kan vi då ta och skriva ut saker och ting här. Ctrl-Ö på mitt tangentbord och personens fullständiga namn är Ellen nu. Det verkar väl stämma rätt så väl med det förväntade resultatet. Ska vi anropa samma funktion igen här nu då, men vi ska skicka med två olika argument. Nämligen Nisse och Hult.
Och hur ska det här fungera då? Jo, i och med i samband med att vi anropar get full name så kommer ju Nisse att överföras till first name och Hult att överföras till last name. Oftast upplever jag att det kan vara smart när man använder debuggen om man är lite osäker på hur saker och ting fungerar. Att man verkligen innan vi gör det här anropet funderar lite över vad kommer att hända här. Och sen när vi gör kommandot eller när vi gör själva anropet i det här fallet, vi hoppar in i den här. Jaha, då kan vi bara konstatera att okej, Nisse och Hult, fine, bra, det fungerar på samma på det förväntade sättet, va? Istället för att man sitter där och så klickar man där och sen, jaha, den fick Nisse och Hult, undrar varför det är då? Tänk igenom saker och ting innan ni exekverar en sats och fundera över att kan jag förutspå, kan jag liksom se på något sätt vad det här kommer att resultera i? Och i det här fallet nu då, vad är det för någonting som ska hända när vi exekverar på rad 4 här nu då? Ja, det är ju rätt så bra att man tänker igenom det innan och det här är ju inte så komplext förhoppningsvis. Utan det blir ju Nisse mellanslag Hult som kommer lagras i full name. Och vi returnerar det där också. Och vi kan ta och skriva ut det dessutom. Och full name i det här fallet blir Nisse Hult. Här ser ni styrkan med funktioner. En och samma funktion kan vi anropa och skicka med lite olika typer av data. Och funktionen beter sig på lite olika sätt beroende på vad det är för något data vi skickar in. Det här är väldigt, väldigt enkel funktion. Okej, vi kommer att skriva mycket mer komplexa funktioner vad det lider. Men det får kännas som ett introducerande exempel i alla fall. Då stoppar vi exekveringen där och skulle jag nu då här vilja skriva ut console.log first name. Så går jag ut det att göra alltså eftersom first name befinner sig på rad 14. Ja, så existerar inte first name. First name is not defined, står det här, som ett felmeddelande. Och det är den ju inte, utan den first name den har vi bara tillgång till när vi befinner oss inuti just den här funktionens kropp. Så den befinner sig alltså inte i rätt scope. Efter pausen, som vi tar 10 minuter, så ska vi titta lite mer vad det här med parametrar är för någonting. Men 10 minuters paus kör vi. Så efter en liten paus här nu ska vi fortsätta prata mer om parametrar och nu kommer vi till lite bryderier här faktiskt. I alla fall om man kanske har van från andra programspråk så kan man uppleva det här som lite märkligt och lustigt. En lite välvillig tolkning är ungefär det som jag har skrivit allra först här. Att JavaScript har en generös tolkning av argument som skickas till en funktion. Tyvärr är det så skulle jag då vilja säga. Som kanske håller på i andra språk som inte är så generösa. Och vad står den här generositeten i, vad består den av då egentligen? Ja, vi kan skicka hur många argument som helst in till en funktion som förväntar sig ett argument. En funktion som har en parameter. Som till exempel MathFloor. Den vill bara ha ett enda värde som vi skickar dit. Så om jag skickar dit 3,14 så får jag faktiskt tillbaka just 3. För den fimpar ju decimalerna eller avrundar neråt. Men vad händer om jag skickar fler värden här som 9,36 och 17,3 då? Säger JavaScript ifrån? Nej, det gör den inte. Den struntar i de här två extra helt enkelt och bryr sig bara om det första som vi skickar in. Och tycker det här är jättebra att det kommer i alla fall ett värde. Sen resten bryr den sig inte om huvudtaget. Så kan man börja fundera på vad händer då om man skickar för få argument in till en funktion som förväntar sig fler argument? Ja, om vi tittar i det här
andra lilla funktionen, exemplet som finns där som heter Sum of Free Numbers, så har vi tre stycken parametrar, op 1, op 2 och op 3. Anropar vi den här då, som vi gör allra sist här i exempelkoden konsol log sum free numbers 23,4, då skickar vi bara med två argument trots att det finns tre parametrar. Och 23 överförs till op 1 och 4 överförs till op 2. Op 3 har inget värde, det är odefinierat, den får värdet undefined. Och JavaScript säger ingenting om det här. Utan den tycker jag, okej, fine, bra, jag har tre värden, jag har 23, jag har 4, jag har undefined. De ska tydligen summeras där, så op 1 plus op 2 plus op 3, det kommer att bli not a number. Eftersom när vi adderar ihop saker och ting och ett av värdena som vi vill addera ihop inte är ett tal, då kan vi få resultatet NaN, not a number. Och JavaScript säger ingenting. Och det här är egentligen, ja, jag skulle inte vilja säga kalla det ett stort problem, men det här kan vara ett problem såklart, och i synnerhet i början när man börjar programmera, att man inte får de förväntade resultatet och liksom, vad sjutton, jag får en define, jag får not a number, vad sjutton, vad är det som händer, varför får jag det här? Ja, så kan det bero på att vi anropar en funktion med ett felaktigt antal argument för få. Så jag kan ju överföra kanske till det här exemplet som vi tittade på innan pausen här. Nu ska vi se. Vad som händer här då. Om vi nu gör så här. Att vi tar bort den där. Vad var det? Om vi skickar med för många. Så vad händer då? Vad händer om vi skickar med för få? Det var ju de två fallen som vi diskuterade på förra bilden, eller hur? Nu testar vi att köra det här med den här lilla funktionen som heter getFullName, så får vi se vad som händer och sker. Helt enkelt. Bra, och då hoppar vi in i den här. Och first name och last name är fortfarande Ellen och nu, och den bryr sig inte om Mats och Johan på något sätt, säger ingenting om det. Den sväljer bara de här Mats och Johan. Och struntar i dem helt enkelt. Det finns ett sätt att komma åt dem här, men det struntar vi. Mm. Vi nöjer oss med att first name och last name får sina värden, och det spelar ingen roll hur många ytterligare argument som jag skickar med i anropet. Det är bara två parametrar som är kopplade till de två första argumenten. Va? Så, nice, bra. Ja, då skriver den väl ut det där. Sen kan vi bara fundera på, okej, gick jättebra allting så fort som vi hade för många argument. Och nu har vi ett för lite, för få argument. Jag har bara ett argument till två stycken parametrar, va? Så vad händer då? Jo, first name får ju Nisse och last name får ju just precis undefined. Och sen beror det ju lite på vad det är för någonting som händer och sker inuti den här funktionen. Om applikationen kraschar till och med, eller vad det nu är för någonting som händer. Så vad får vi tillbaka här nu då? Nisse undefined får vi tillbaka, och det är väl kanske inte riktigt det som vi förväntar oss. Alltså det gick ju bra det här, det gick ju bra anrop och allting sånt där. Sen kan vi diskutera en förlängning hur bra det här gick. Eftersom vi fick med ett undefined här. Det kan ju vara så illa alltså att den här funktionen getFullName, den kanske kraschar beroende på att vi skickar in felaktigt antal argument tillsammans med anropet av funktionen. Men så som den är utformad så kraschar den ut, utan vi får ett Nisse undefined här istället. Men JavaScript är tyst i övrigt. Den gnäller inte om att det är för många argument eller det är för få argument här, utan den försöker exekvera funktionen så gott den kan.
Så lätt hänt att det blir fel alltså. Vi får ingen hjälp i samband med att vi kör koden för att kontrollera så att vi verkligen skickar ett korrekt antal argument, utan där får man ju faktiskt ombesöka själv. Det här är väl kanske inte det viktigaste att komma ihåg från föreläsningen och nu släckte alla ner. Men funktioner, det kan vi ha faktiskt som värden. Det här är ett litet exempel på det, något småkrystat. Det som kan vara intressant här, ett litet vidare perspektiv, det är väl att jag har en variabel confess här nu som refererar till en funktion. Och sen lite längre ner så anropar jag den här, men jag skickar med lite olika saker. Men man kan alltså hantera funktioner precis som vilken sträng som helst, som vilket tal som helst eller som vilket booleskt värde som helst. Är det här vanligt att man gör? Ja, i vissa typer av bibliotek som man använder sig av så är det rätt vanligt. Kommer ni att skriva någon typ av kod som påminner om det här? Knappast troligt. Inte i den här kursen i alla fall. Men nu har ni fått en orientering om det här. Ni kan inte, ni har fått en orientering om att man kan tilldela funktioner värden och man kan byta ut funktioner, precis som jag gör här då, att vi har först och främst har vi här nu då liksom tell the truth, som är väldigt enkel, den returnerar bara att Mats minsann är bäst, va? Eller hur? Men så har vi en liten variabel där uppe, do not lie, där, som är satt till sant, att vi ska minsann inte ljuga. Så om vi inte ska ljuga, då ska vi banne man att säga sanningen här. Då kan jag liksom tala om att tell the truth kan ju ge ett nytt värde, för den är inte konst utan den är ju lätt lite högre upp. Och då står det att Mats är inte bättre än Johan. Nej, så är det ju. Så det går jättebra liksom att hantera det här som vilka värden som helst funktioner, fram och tillbaka. Ni kommer knappast att skriva så avancerade applikationer som kräver det här. Men ni ska veta om att det är på det här viset. Jag ska säga, ni kommer inte skriva sådana avancerade applikationer i den här kursen, men i kommande kurser kan det här vara bra att ha i verktygslådan så att man kan skapa eleganta lösningar. Va? Så funktioner kan man hantera som värden. Sen har vi ytterligare en historia som heter closure, som finns med att tas upp i kapitel 3 i kurslitteraturen. Kommer ni att skriva någon closure? Nej, det tror jag inte heller i den här kursen. Boken innehåller något exempel. Okej, okay, jag serverar också ett exempel på en closure i det här fallet. Så det är en funktion i en funktion kan man säga i det här fallet. Och det som gör det här lite småintressant är det här konceptet då, som av de språken jag känner till i alla fall och behärskar någorlunda, så är JavaScript den enda som erbjuder det här. Nämligen att i det här fallet här så anropar jag en funktion som heter greet och skickar med god morgon. Anropar samma funktion en gång till och skickar med god kväll. Och det där innebär då att good morning kommer vara lika med det här. Där local greeting kommer vara satt till good morning, va? Och good evening här nere. Anropar den här och good evening där, den kommer ju vara lika med det där som jag markerar där. Medan då är local greeting istället lika med god kväll. Så man skulle kunna uttrycka det så här, precis som den andra punkten säger då, att en closure är en funktion som returneras har full tillgång till de utomliggande omslutande funktionens lokala variabler. Så greet här, vad returnerar den? Jo, den returnerar den här funktionen här, va? Det är den funktionen som returneras här. Så greet returnerar det här. Och inuti den där funktionen så har man tillgång till de omslutande, utomliggande variablerna som är deklarerade. Som local greeting.
och den kommer ihåg så att säga de här värdena. Så i ena fallet är det god morgon och i andra fallet är det god kväll. Och det där kan vi då sen utnyttja lite längre fram när vi vill säga god morgon Ellen, så good morning Ellen, så kommer du att skriva ut god morgon Ellen. Och tar vi då good evening Nisse, så kommer de att skriva god kväll Nisse. Och tar vi då good morning Mats då, så säger den god morgon Mats. Den kommer ihåg local greeting, att det ska vara god kväll eller om det ska vara god morgon i det här fallet. Closure. Så, har vi gått igenom det. Kommer ni använda det här? Ja, det kommer ni säkert göra i olika sammanhang. Kommer ni använda det i den här kursen återigen? Knappast troligt. Men vem vet, det beror ju, det är upp till er själva om hur ni löser saker och ting, va? Och sen är det här ständiga abret när vi håller på att programmera. Det finns ju inte bara ett sätt att göra det på. Det finns rätt och det finns fel, håller jag på att säga, men det är inte riktigt sant det heller. Men när vi skapar funktioner så kan vi göra det på många olika sätt. Vi tar två av de olika sätten här idag. Vi kan använda någonting som heter funktionsuttryck och vi kan använda någonting som heter funktionsdeklaration. Båda de här två definierar en funktion. Och ett funktionsuttryck, det är det sättet att skapa en funktion som jag hittills använt i exemplen, va? Och här har vi då en funktion som vi skapar och sen så är det som så att greet referera till den här funktionen, okej? Okay? Så här så har vi ett funktionsuttryck då. Och här har vi också ett funktionsuttryck som är namngivet. Det står say hi där. Annars är det ingen skillnad mellan de här två. Finns det någon som hävdar att man ska alltid skriva namngivna funktionsuttryck bara för att det blir tydligare när man debuggar koden och stegar igenom så att man vet vilken funktion man är i, för debuggen kan rapportera det där. Det hänger väldigt mycket på vilken utvecklingsmiljö man sitter i, hur pass tydligt vilken funktion man befinner sig i det är eller inte. Men skitsamma, båda två är funktionsuttryck. Och de här måste ha exekverats innan man kan anropa dem. Så av den anledningen försöker vi anropa en funktion som vi alla överställs som heter greet. Innan funktionsuttrycket liksom har blivit exekverat, då existerar inte funktionen. Och vi får ett felmeddelande. Reference error, greet is not defined. Den är inte definierad helt enkelt, funktionen, va? Och det gäller ju såklart den här greet här också då, att den är inte heller definierad, så försöker vi anropa den innan definitionen, innan funktionsuttrycket, så får vi ett felmeddelande. Däremot så går det ju jättebra såklart efter att funktionsuttrycket, efter själva funktionsuttrycket, så kan vi anropa den, för då finns ju funktionen definierad. Sen har vi det här med funktionsdeklaration då. Skriver man det på lite annorlunda sätt. Man inleder med det reserverade ordet function och sen så namnet på funktionen. Och sen så parameterlistan. Och även om det inte är som så att vi har några parametrar så måste vi skriva dit en tom parentes i så fall. Och sen därefter så följer funktionens kropp. Och i det här fallet så innehåller den bara en enda sats, nämligen konsol.log. Vad är det för de skillnad då från ett funktionsuttryck kontra ett funktionsdeklaration? Jo, i samband med att koden körs här nu då och innan den kompileras så att säga flyttas funktionsdeklarationen upp överst. Så den är alltid deklarerad. Så det spelar ingen roll om den är alltid definierad. Det spelar ingen roll om du anropar say hello innan själva deklarationen eller om du anropar den efter. Den finns alltid. Jag kommer inte ihåg de exakta uttrycken för det här. Johan kan dem säkert, men jag kommer inte ihåg vad det heter riktigt. Och nu undrar han varför jag sa Johan där borta. Det är det som är skillnaden mellan de här två sätten att skriva det. Vilket är bäst att använda? Ja, det beror på situationen som sådant. Jag kommer att oförhämmat använda mig av båda två utan några speciella skäl.
på lite vilken sida man vaknar på kanske. Nej, det finns väl olika situationer som det passar bra att använda det ena och använda det andra. Så, inga fler bilder. Klockan är halv, vad ska vi göra resten av tiden? Jo, ett exempel såklart. Och Johan, vad kan jag rita någonstans? Kan jag rita här eller? Jag tänkte att vi skulle ta och skriva en funktion här, alltså, och göra det helt från början och gå igenom ett antal steg, och vi har så mycket tid som en halvtimme på oss, och förhoppningsvis så kommer det här reda ut en hel del frågetecken som ni har. Jag kommer göra det helt live här, och förhoppningsvis kommer jag begå massa misstag under resans gång också, så ni får se hur man beter sig när man löser fel som man själv introducerar, va? Nu är det som så att jag kör fast i vägen helt och hållet och avbryter vid föreläsningen, skyller på Johan, och så får jag komma igen på fredag i vloggen då. Okej? Men det ska nog gå bra det här. Jag tränar såklart på de här grejerna innan. Ja, så är det. Ett litet enkelt problem. Jag ska introducera problemet först och främst, och sen så ska vi försöka angripa det här och göra det steg för steg för steg. Okej? Och i slutändan så är målet att jag ska ha en modul, en separat fil i en source-katalog som innehåller den här funktionen. Funktionen ska vara dokumenterad, och den ska kunna hantera alla de här olika fallen och ge mig tillbaka ett korrekt värde. Och sen i app.js så ska jag anropa den här funktionen. Okej? Det är det som är slutmålet. Och resan dit, den kommer bli lite lång och krokig och sådär, men vi får väl se om det inte kan ge någonting förhoppningsvis. Vi kommer att jobba med en sträng i det här fallet, eller flera olika strängar. Och problemet som jag ska introducera kan jag väl ta och beskriva så här. Vi har en sträng här nu då som innehåller ett visst antal tecken, och sen vill jag utifrån den här strängen returnera mitten. Och det är ju rätt så lätt. Det är ju bara att titta på det här och säga, ja men det där, det är ju det mittersta tecknet, så C ska ju den här funktionen returnera, va? Okej? Okay. Inte så svårt. Har vi strängen A, B, C så ska vi returnera mitten. Ja, mitten det är ju det där, va? Och det ska vara ett B då. Inte så komplext det heller, va? Ni hänger med på hur det här funkar. Då ska vi göra det mycket, mycket svårare. Okej, nu ska vi returnera ut mitten här också då. Ja, men det är ju lätt. Det är ju de där två. Ni hänger fortfarande med på hur det här funkar. Ska vi tala om det för dumburken här. Datorn. Den är inte alls smart, för den gör ju bara precis just det man säger till den. Och det är det som den här kursen går ut på, att vi ska lära den att förstå vad det är för någonting vi vill göra. Men okej då, hur ska man tänka här? Vi kan ju... Ett tecken verkar vara väldigt mycket lättare än två. Alltså vi tar det här fallet, det översta fallet, allra först och tittar på. Det här är ju rätt så lätt när man som människa bara tittar på det här, för då kan man ju enkelt se att det här C är det mittersta. Men hur tänker man då egentligen runt omkring det här? Och hur skulle jag kunna säga till datorn att lösa det här problemet åt mig? Ja... Det blir ju lite värre det, egentligen. Omedvetet, jag vet inte om ni tänkte så här då kanske, men är man en förhärdad, förstörd programmerare som jag, då tänker man så här. Som att, okej, längden på strängen. Det är ju fem, va? 1, 2, 3, 4, 5.
Och mitten, när jag vill ha mitten på någonting, då brukar det vara rätt så bra att dividera med 2, va? Eller hur? Så då tar vi väl 5 dividerat med 2 som är lika med vad? 2,5. Det var ju synd. Så det mittersta tecknet, det är liksom att på position 2,5 så hittar vi det mittersta tecknet, va? Okej, men då måste vi börja fundera verkligen här på hur kan vi hantera det här då? Kan jag hämta ut ett tecken från en specifik position i en sträng? Ja, det kan jag. Och det kan man göra på jättemånga olika sätt, typ 3. Ja, säkert fler än så, men 3 kommer jag på i huvudet. Man kan använda hakparenteser rakt upp och ner. Man kan använda sig av en metod som heter CARAT, som finns i typ som är knuten till typ en string. Man skulle kunna tänka sig att använda en funktion som heter substring eller substr. Ja, 4 olika sätt att göra det på. Då måste vi veta liksom, vad innebär det här? 2,5, position 2,5. Vilken position befinner sig det första tecknet på? En gång till. Övervägande majoriteten av alla påstår att det är 0, och välkommen till den här världen. Vi kör med nollbaserat index. Och det gör man väl i princip i alla C-härledda språk, eller man gör det i alla C-härledda språk. Det enda språket jag har kommit i kontakt med och skrivit kod i själv, där man börjar på 1, det är Pascal. Och det här är inte Pascal vi håller på med här idag, utan det är JavaScript. Så. Position 0 återfinns ettan. Position 0 återfinns A, på ettan återfinns B, på tvåan återfinns C, på trean återfinns D och på fjärde positionen återfinns E. Nollbaserat index, vi börjar på 0. Det finns ingen 2,5 här inte. Så om jag har en variabel text som är lika med det där, så skulle jag till exempel, om jag använder mig av hakparenteser, kunna skriva 2. Då skulle jag få tillbaka det tecknet som finns på index 2. Använder jag funktionen CARAT, eller metod som det här faktiskt är, så kan jag skicka med någon parentes, alltså i form av ett argument till en metodfunktion som heter CARAT, så får jag också tillbaka ett C, va? Det som är lite småcoolt med CARAT, det är att skicka med 2.5 här, då får jag tillbaka ett halvt C. Nej, det får jag inte. Jag får tillbaka ett C. Den fixar till det här och tar bort decimalerna åt mig. Det behöver inte jag bry mig om. Skulle jag skicka in 2,5 här när jag använder hakparenteser, det är big no-no, och då kraschar applikationen. Så den är inte alls lika förlåtande som CARAT. Så okej, vi behöver ta reda på längden. Och vi behöver ta reda på tecknet som finns på en specifik position. Den där punkt 2, någonting dividerat med 2. Okej, det kan man redan, va? Sen tidigare, det är inga svårigheter. Hur får vi tag i längden då? Vad heter längd på engelska? Det finns en egenskap som heter length, som vi kan använda oss av, som alltid är oss tillbaka längden på en specifik sträng. Så här jag skriver text.length, så får jag tillbaka just en 5. Är det problemet löst, va? Okej, då kan vi ta reda på hur lång den här är. Vi kan ta och dividera antalet tecken med 2 och få reda på 2,5. Och sen så kan vi använda oss av någon lämplig metod för att plocka ut det mittersta tecknet, va? Om det nu är som så att jag vill använda mig av det här sättet att plocka ut tecknet, då måste jag se till så att jag avrundar det där från 2,5 till 2, va?
Och det har jag visat idag hur man gör. Japp. Math.floor. 2,5. Det blir 2. Ja, det står 2 där. Ni får tro på det, ni som sitter längst bak som inte ser för de här ljushuvudarna som sitter längst fram. Men då har vi ju, har ni någon idé om man kan göra det här? Ska vi tala om det för datorn då? Men först och främst kan det ju vara smart innan vi börjar liksom rota i hur skriver jag egentligen en funktion? Hur stoppar jag in där? Vi kan väl bara kolla här. Stämmer det med att jag kan plocka ut längden, jag kan ta dividera med 2, jag kan till och med köra floor på den där för att få fram ett heltal och sen plocka ut en position. Vi kan hårdkoda de här 3 grejerna, eller hur? Sen kan vi försöka generalisera det här, baka in det här i en funktion som vi kan skicka in vilken sträng som helst till. Och så ska vi få tillbaka det mittersta tecknet i strängen, va? Det som vi definitivt inte ska göra här, det är att försöka lösa hela problemet på en och samma gång. Då blir det oöverstigligt. En 1000-milaresa börjar alltid med ett steg. Okej, vi ska ta ett steg här. Vi ska inte ta alla de här 1000 milen på en och samma gång och försöka greppa det och lösa det problemet. Va? Ja, ska vi inte ha ännu fler utvikningar tror jag. Så ska vi koda lite i tanken då. Och då börjar jag här rakt upp och ner app.js. Jag kommer senare om 17 minuter vara klar med det här och då ska vi ha en funktion som ligger i en annan modul och allt möjligt sånt här, va? Okay. Men vi skulle ta i alla fall och börja med att skapa den här variabeln text som skulle innehålla strängen A, B, C, D, E. Och det här är en rätt smart sak att göra faktiskt, det är att man ritar upp hur lösningen ska vara på något sätt. Det här är ett sätt att rita upp det, eller hur? Och sen så ska vi lösa exakt samma problem med exakt samma förutsättningar. Och är det som så att jag lyckas skriva programkod här nu då som löser det här problemet så att vi får ut ett C, ja, då kan vi nog vara rätt så övertygade om att okej, jag har faktiskt löst det här problemet. Så därför tar vi just strängen ABC där, va? Och sen ett index här, man brukar kalla de här liksom 0, 1, 2, 3, 4, va? Som A hade ju 0, B hade 1, C hade 2, D hade 3 och E hade 4. Det var ju liksom de olika indexen, va? Så vilket är det mittersta indexet? Det är inte helt oviktigt alltså i det här skedet när man håller på och kodar sånt där, att man hittar på bra namn på saker och ting. Jag har inte valt liksom att den här variabeln som jag håller på att skapa och initiera här på rad 5 att den heter x, y, z, a, b eller c eller någonting annat, utan jag väljer middle index för det talar om väldigt mycket vilket värde det är som den här variabeln har, vad den representerar. Vilket gör att min kod blir oerhört mycket lättare att förstå. Så underskatta inte betydelsen av att namnge era variabler, funktioner och längre fram egenskaper, klasser, ja, metoder. Bra namn alltså. Och så var det ju längden, va? Och sen så kunde vi ta och dividera den där med 2. Då får jag reda på det mittersta där och textlängd här, det borde ju bli 5, va? Och 5 dividerat med 2, det blir 2,5. Då provar vi först att köra middle index där, va? För att få reda på ni som sitter och skriver av det här, grattis.
Jag kommer att hålla på och skriva fram och tillbaka, så jag vet inte om det är någon mening med det. Jag tar och lägger ut det här i Slack-kanalen istället när jag är färdig med det här exemplet helt och hållet, så, tror jag. Fokusera istället på liksom ordningen, liksom hur vi bygger lösningen. Det är mer intressant egentligen, inte alla detaljer egentligen. Så där, jättebra. Då kör vi väl den där. Då ska det ju komma ut ett C här nu då, förhoppningsvis. Ja, det där måste vara något gammalt. Det kan ju inte vara riktigt. Det ska komma ut ett C. Ja. Undefined kommer ut. Det är ju något tokigt här. Ja. Varför det då? Ja, just det. Det var någonting med det här med hakparenteserna. Mm. När jag använde den här tekniken för att plocka ut ett tecken, då var det jätteviktigt att det här verkligen var ett heltal. Jag bara provar med att skriva dit en tvåa här. För då vet jag ju att i så fall ska det komma ut ett C, ja. Eller hur? Ja, halleluja moment. Vi fick ut ett C, va? Yes. Det fungerar ju uppenbarligen, men problemet är ju att medelindex inte innehåller en 2, utan den innehåller ju 2.5, va? Och vad var det vi skrev här på tavlan då? Jag tror det var math.floor. Så okej, okay. Tillbaka till ritbordet här. Ctrl Z, för jag vill ha medelindex där. Och sen så kunde jag ju använda mig av, men inte maths, math. Freudiansk felskrivning där. Mm. Floor. Så där. Då golvar vi 2,5 till en 2. Okej? Okay? Då borde jag få ut ett C den här gången också, eller hur? Ja, just det, vi skulle se på det där också. Sorry, pun not intended. Vi kör den där igen. Nu är det tomt konsolfönstret. Och kom igen, och ut får vi ett C. Vi måste ju såklart kontrollera här. A, B, C, D, E, F. G. Då borde det komma ut ett D, eller hur? Så har vi gjort allting rätt riktigt så här långt. Så borde det här komma ut ett D när vi provkör det här lilla snutten. Och det kommer ut så bra. Vår algoritm fungerar ju onekligen, eller hur? Så det enda som jag gjort hittills då, eller ändå och ända, vi har löst ett problem, men uppgiften är att vi skulle paketera det här i form av en funktion. Ja. Så då ska jag ju lyfta in det här i en funktion som vi senare ska anropa, så vi ska ta hand om det som funktionen returnerar, vilket är ett del så som det, ja, det här ser ut nu då. Hopp, en funktion var det frågan om. Function, då kör vi väl på den här stilen då, för det spelar ingen roll var någonstans jag skriver här. Det går jättebra att anropa den här funktionen. Function get middle string. Jättebra. Så, har vi skapat en funktion. Jag har gett den ett väl beskrivande namn, eller hur? Den heter inte bara Kalle Palestina eller någonting sånt där, utan den heter faktiskt det funktionen gör, nämligen att den ska returnera den minsta strängen, middle eller mid, skitsamma, jag kallar det middle här idag, get middle string. Vad är det för några andra krav vi har på den här då? Jo, vi ska kunna ta emot ett argument som skickas samman när vi anropar den här funktionen. Jag väljer att kalla det här text. Vi bryr oss inte om vad som står här nere. Jag kommer ju ändå radera det och ta bort det där sen så småningom. Men jag skapar en parameter som heter text här. Och vad ska vi göra då med den här parametern? Jo, men det var ju det som vi gjorde här nere. Det är precis just det som jag vill göra inuti den här text, eller den här funktionen. Och sen så när vi har ett värde där så kan vi ta och returnera det här. Return middle. Så.
exakt samma grej som jag tidigare. Nu har jag bara paketerat om det här så att du har det här i form av en funktion. Och funktionen använder vi oss av här med hjälp och skapar och definierar med hjälp av en funktionsdeklaration, getLittleString. Vi har text som är en parameter, vilket gör att du kan skicka med ett argument. Ja, eller flera om det är så. När vi anropar den här funktionen, vi tar reda på mitten på strängen. Vilken som är den mittersta positionen. Vi golvar det där. Vi ser till så att det avrundas neråt till ett heltal. Och sen så tar vi reda på vilket som är det mittersta tecknet med hjälp av de här hakparenteserna. Och just i det här fallet så spelar det ingen roll om jag använder hakparenteser eller om jag använder mig av en metod som heter caret. Och sen så returnerar vi på rad 7 det värdet. På rad 10 är det anropas själva funktionen i sig. Och sen så tar vi och skriver ut det som funktionen returnerar. Okej, fine, bra. Sitter en brytpunkt här på rad 10? Jag trycker på F5 med mina kortkommandon så som jag har konfigurerat i Code. Och det som händer här är att exekveringen av den här koden börjar och stoppar såklart på rad 10. Nu blir det ju intressant att se ifall den här funktionen verkligen beter sig så som vi vill att det ska bete sig. Så jag tar och hoppar in i den med hjälp av step 1, 2. Och då har vi text här som ABCDE. Ja, onekligen så överförs den där ifrån rad 10 argumentet till parametern text som finns på rad 3, eller hur? Och sen så har vi middle index som är 2. Och det stämmer ju det också, va? Vi har längden som är 5. Och så dividerar vi det med 2 så blir det 2,5 och sen så avrundar vi ner och det blir 2. Och middle index har värdet 2. Och exekverar vi den här satsen på rad 5 så bör ju middle innehålla ett C. Och eftersom vi returnerar det här och vi skriver ut det dessutom. Oj, fel fönster. Så borde det skrivas ut ett C, eller hur? Och det gör det ju. Jättebra. Förstår inte vad det är som har hällt sirap i min dator idag, men så är det. Ja. Och då kan vi prova här då och något helt revolutionerande. Vi skickar bara in 3 tecken. Vad bör vi få tillbaka då? Ett B, va? Det gäller ju att ta så enkla fall som möjligt här så att man själv kan fundera ut, aha, det är det här jag borde få tillbaka om jag skickar in det här, va? Och är det så att jag får tillbaka samma sak som jag har funderat ut innan, då har jag något kvitto på att det här minst fungerar, eller hur? Så det är bra att veta i förväg vad det är för någonting, eller om man kan lyckas tänka ut det. Och är det som så att man inte kan tänka ut det, då är det en komplex funktion, då behöver man dela upp den fler. Det var väl inte helt sant där, men B borde det här returnera och det gör det som ni ser längst ner här också. Alltså. Kanon, jättebra. Stoppar vi den där historien. Men då har vi löst det här så fort som vi har ett udda antal tecken. Vad händer om vi har ett jämnt antal? Med den kod så som jag har skrivit koden nu. Ja, det är ju fortfarande så här. Längden på den där strängen. Nu den är inte längre 3 utan nu är den 4. Och dividerar vi 4 med 2 så får vi 2. Så den kommer med andra ord att returnera ett C. Istället för BC som ju är i mitten på den här strängen, eller hur? Ska vi fixa det här nu då? Ja. Måste vi göra det här lite svårare? Måste jag undersöka här ifall någonting är jämnt delbart med 2 eller inte? Och det var ju tur att vi visste typ i alla fall hur man kunde göra en sån sak. Och det är ju, om jag tar längden på strängen. Och sen så tar vi och använder restoperatorn. Vi försöker se hur mycket är resten om vi dividerar med 2. Om strängen är 5 så blir ju resten 1, va? Om strängen är 6 så blir resten 0. Om strängen är 3 så tecken lång så blir resten 1. Så med andra ord,
kan jag då undersöka om någonting, om den är udda antal tecken, så ska jag använda den befintliga koden som jag hittills har skrivit i princip. Va? Medan om det är ett jämnt antal tecken i strängen, då ska jag plocka ut två tecken i strängen. Så det här är en rätt så god början då. Så då tar jag väl just det, tre stycken likhetstecken var det, va? Viktigt. Och det är svårt det här. Ja. Det här måste man ju veta in. Finns det någon annan lösningsteknik visst vi kan använda? Nu kommer inte jag hinna färdigt till 15.00, så mycket kan jag säga. Eftersom den är 14.57 och så fort kan jag inte prata, så hinner prata allting på 3 minuter. Utan jag behöver nog 8 på mig. Skriv lite kommentarer. När ni sitter och tänker. Inte på JavaScript ska utan något annat språk när ni sitter och kodar, va? Skriv vad ni tänker. Få en kommentar så att ni liksom får klart för er i vilken ordning, i vilken sekvens ni ska göra olika saker. Om udda antal tecken. Ta det mittersta. Finns det något som heter mittersta? Det gör det nu. Annars, ja, om det inte är udda så måste det vara ett jämnt, va? Jag behöver inte ens kolla det. Annars. Ta det två mittersta. Ja, eller hur? Så det var en bra början. Sen ska vi bara översätta det här till ett språk som datorn kan förstå då, i det här fallet JavaScript. Så om udda antal tecken, då har vi det som jag skrev här nyss ju. If text, oj då, length glömde vi det. Length modulo 2, om det är udda då är resten 1. Så det blir jättebra. Och då ska vi göra som så att vi ska ta det mittersta. Och det var ju det som stod här, ja. Eller hur? Och då gör vi väl som så här att vi tar den där. Och så ingen lätt framför den, utan vi ger den ett värde. Och sen så returnerar vi det här. Ja, kanon. Då kommer det här fungera jättebra så länge som vi skickar dit strängar som innehåller ett udda antal tecken, va? Nu ska vi försöka fixa det här också beträffande när det är ett jämnt antal tecken. Som vi har här nere, så med andra ord, skulle vi skicka in den här strängen här nere på rad 18, så vill vi ju ha tillbaka B och C, va? Eller hur? Och det är de som om vi tar vi då 4 som är längden på strängen, vi dividerar 4 med 2 så får vi 2, va? Och då det vi ska returnera ut, rätt tvåan där, det pekar ju så att säga, refererar ju till C. Och då vill vi ha D också, eller förstått, men då vill vi ha B också, va? 2 minus 1 är 1, va? Och då får vi index 1 och då kan vi få ut B. Så det här middle index, om vi tar middle index minus 1, då får vi ju det tecknet vi är intresserade av om vi befinner oss i den här situationen där vi har ett jämnt antal tecken i strängen som vi ska plocka ut det mittersta av. Så. Då får jag väl göra det. Och det här, återigen, jag bara visar en lösning på det här. Det här kan man göra på jättemånga olika sätt. Men det är lösningstekniken som är det intressanta, inte absoluta liksom, sättet som jag väljer att göra här på. Men okej. Okay. Nu har vi tagit ut de två mittersta där. Vi har den mittersta där och vi undersöker om det är ett antal udda tecken. Och sen spar vi det där så blir det ett mellanslag på automatik innan ettan där också. Bra! Nu har vi en färdig lösning.
Och skickar jag in ABC så borde jag få tillbaka BC, va? Då kör vi den. Kom igen då. BC får den tillbaka. Ja, men det är ju yes. Det är ju liksom skitbra det här. Då måste vi kolla hur det blir med BC, D, E, F. Då borde det komma ut CD, va? Fantastiskt komplext där, så det tar tid. CD kommer ut, fungerar. Och sen tar vi nu, så vi har ju provat ett jämnt antal tecken. Nu är det jätteviktigt att vi provar med ett udda antal tecken, för då borde vi bara få ut ett C i det här fallet, va? För fan, man hinner ju somna nästan innan man får tillbaka ett C här, men va, fungerar. Yes, vi har löst problemet och vi hastar vidare till nästa problem att lösa, och så blir vi underkända på examinationen. Varför det? Inga kommentarer, precis. Vi är inte färdiga. Även om vi har löst problemet, testen går igenom, men den går inte igenom Mats och Johans och Jons och Tobias granskande ögon, för eftersom vi saknar en JSDoc-kommentar. Och en sån så ska vi ta och skriva dit nu. Jag har ett tillägg här nu då som automatiskt analyserar lite hur koden ser ut, och sen så genererar den upp det den kan generera upp. Och det där tillägget kommer jag aldrig ihåg vad det heter. Jag har några stycken. Jag har visat det någon gång, det här tillägget. Ja, JSDoc någonting. Kan det vara den som är aktiverad, tro? Ja. Någon, det finns ett gäng att välja på. Ta och prova och se vilken ni tycker är bäst, och ha en omröstning i Slack-kanalen, och sen så vet vi alla vilken som är den bästa. Men det här är ju inte fullständigt dokumenterat. Och klockan är 15.03. Parametern har vi string. En stjärna betyder att det kan vara vilken typ som helst, men det ska vara en sträng vi skickar hit. The string to get the middle of. Okej, ska jag skriva på engelska eller ska jag skriva på svenska? Spelar ingen roll, bara ni är konsekventa och använder det språket som ni föredrar. Om några veckor, om några månader, om något halvår, om något år, så kommer ni föredra att skriva saker och ting på engelska, så gör det med en gång. Men det viktigaste är att man skriver någonting i alla fall. Sen dessutom så returnerar den här ju vad för något. Jo, den returnerar en sträng. Och vad returnerar den? Jo, one or two characters. Characters in the middle of the specified string. Så. Och sen då det här då, returns the middle of a string. Superviktigt de här grejerna. Annars så skulle jag inte stå här och lägga liksom en halv minut på det. Eller en minut på det. Varför är det här viktigt då? Jo, det handlar om att dokumentera koden också och tala om vad den gör. Sen när ni börjar skriva så pass mycket och ni har svårt att hålla isär på saker och ting, så kan det ju vara schysst att man kan få lite hjälp också. Kom igen då, min dator är så jäkla slö, jag förstår inte det här. Herregud. Vi kan ju få hjälp
med de funktioner vi själva har skrivit. Alltså, genom att vi dokumenterar dem och sådär, så kan vi direkt se att den returns the middle of the string. Aha, den har en parameter som är av typen som heter text. Då. Och sen så har the string to get the middle of. Och sen så returnerar den en sträng då, one or two characters in the middle of the specified string. Fine, bra. Dokumentera i kod, får hjälp av verktyget med hjälp av IntelliSense som finns där. Eller vad det nu är. Ja, IntelliSense heter det här verktyget. Det här med hur man lyfter ut det här i en separat metod. Gissa vad ni får reda på hur man bär sig åt och tänker runt kring det. Johan visar på fredag. I vloggen. Ja, så ser han orolig ut. Men det blir då det. Tack för idag.